Jag har bjudit in flera personer att läsa Herta Müllers roman. En av dem är Lars Ohly. Välkommen hit, partiledare för Vänsterpartiet. Vi ska prata mer om boken senare, men lite kort bara. Tyckte du om den för det första? Ja. Gjorde du? Ja. Fantastisk bok, dels språkligt. Det är ett språk som egentligen är språket lika mycket värt som historien. Mm. Vilket gör att man inte får gå för fort fram när man läser. Det är inte som en deckare eller någonting man kan skumma. Utan det här måste, det kräver uppmärksamhet. Vilket jag känner som att Herta Müller tar mig som läsare på allvar. Mm. Hon kräver något av mig. Och det känns väldigt bra. Sen är det naturligtvis också beskrivningen av, precis som du är inne på, att leva i ett totalitärt system. Mm. Med alla de komplikationer och försök att hitta glädjeämnen mitt i det gråa och trista. Och samtidigt sätt att överleva, som hon beskriver. Det är också en beskrivning, en svidande kritik av ett kommunistiskt samhälle där människor tas ifrån nästan allting vad som är att vara människa. Mm. Och det är klart att det blir intressant att fråga dig som så länge har sagt att du är kommunist. Det här är ju ett experiment som har slutat väldigt, väldigt illa. Jag tror att alla vet det, att det var aldrig Rumänien eller öststaterna som var förebilden för mig eller för andra som var arbetat. Vad var din förebild? En sorts klasslöst samhälle där orättvisor upphävs och där människors bakgrund inte spelar någon roll för vilka möjligheter man har. Och den friheten som det, ett sådant samhälle för med sig, det är fortfarande min ledstjärna. Men kommunismen som begrepp och kommunismen som samhällssystem är omöjligt att försvara. Och anledningen är ju att i praktiken så har kommunismen inneburit ett utövande av totalitär makt. Och den har förminskat människor och gjort det omöjligt att leva ett bra liv. Det var ju ganska sent, jag tror det är 4 år sedan du gick ut offentligt, jag tror det var i Agenda, och sa att jag är inte längre, jag kallar mig inte längre kommunist. Mm. Är du kommunist? Nej. Och anledningen är att men du tror på de idéerna som kommunismen står för? Jag har inte ändrat uppfattning om vad jag vill åstadkomma för samhälle och hur jag vill nå dit. Men går det att skilja på de här två? Absolut. Det är demokratins förverkligande på samhällslivets alla områden som jag menar är min målsättning. Och motsatsen till det, det är de totalitära systemen som förminskade människor och gjorde det omöjligt för människor att faktiskt förespråka och arbeta för förändring. Och det är det som har blivit kommunismen i människors medvetande. Och det är ju inte min uppgift, eller ens en möjlig uppgift, att vända synen på ett begrepp. Men om det finns ju så många exempel, alla exempel på att kommunismen som idé har inneburit ett väldigt förtryck för människor för att kunna genomföras. Alltså de totalitära systemen kallade sig själva socialistiska, så egentligen är det det begreppet som är besudlat. Men i vårt land så har det blivit kommunismen som har fått bära hundhuvudet för de här misslyckandena. Och då finns det ingen anledning för mig att diskutera det begreppet ur någon positiv bemärkelse. Utan allt för länge höll jag fast vid att det fortfarande var möjligt att ändra människors syn på ett begrepp. Men det insåg jag ju så småningom att det var en galen idé, och det var dessutom inte min uppgift som partiledare och som verksam politiker i Sverige. Men är inte det skymde istället det som är min uppgift, nämligen att beskriva hur vi ska kunna demokratisera ekonomin, hur vi ska kunna få fler människor att vara delaktiga i samhällsutvecklingen. Och därför så är det begreppet belastat. Varför blev det så misslyckat? För att de idéer som du står för, som har kallats kommunistiska, som grundar sig på till exempel Marx lära, de har ju totalhavererat och bidragit till massor med människors död och lidande. Från början så var felet att man aldrig insåg demokratins betydelse. Att man trodde att det gick att skapa någon sorts samhälle ovanför människors huvuden. Och till och med ibland mot människors egen vilja. Man var rädd helt enkelt för människor. Och ska man ha en frihetsvision så kan man aldrig införa den uppifrån. Det är inte så att någon enstaka härskare eller något parti eller någon totalitär utövare av makt vet bättre än människor. Människor vet bäst. Och ska man skapa något nytt samhälle som vi tycker kan vara bättre än dagens, då ska man göra det genom att människor hela tiden är med och påverkar. Mm. Och då ska de också kunna rösta bort och säga nej, det här är vi inte med på. Det är en vitalisering av samhället att det faktiskt finns möjlighet för människor att säga nej, stopp nu, det här går åt fel håll, nu vänder vi utvecklingen, som vi ska göra nästa år i valet till exempel. Hade du önskat att du kunde kalla dig kommunist? Nej. Med den beskrivning som du har av idén? Nej. Det går inte att vara kommunist? Jag sörjer inte det, utan
Det viktigaste för mig är att diskutera hur ska demokratin kunna utvecklas och omfatta fler områden i samhället. Och jag kallar mig gärna både socialist och feminist och tycker att de begreppen varken är besudlade eller omöjliga att använda. Men begreppet kommunism, det är det. Är det ett pedagogiskt problem för dig det här? Att du hela tiden kopplas ihop med kommunism? Nej, inte längre, för jag gör ju inte det längre. Det är väldigt sällan som den diskussionen förs. Mm. Men jag tycker inte att det är något besvärande att du ställer frågor om det nu. Tvärtom så är det bra. Därför att då kan man tydliggöra att vår uppgift inte är att försvara eller utveckla ett begrepp. Vår uppgift är att tala om vad vi vill politiskt. Mm. Och det står i motsatsställning till den praktik som kommunismen utövades i. Vi ska prata som sagt mer om Herta Möllers författarskap, för det handlar ju väldigt mycket om att beskriva det här totalitära samhället. Det som har hänt här igår och i morse är ju turerna kring Saab. Och nu så har det totalhavererat det som många nere i Trollhättan och på Saab trodde skulle vara möjligt, nämligen en framtid för Saab. Istället så är det så att köparen, den påtänkte köparen, Koenigsegg, har sagt nej. Och det innebär, säger många, slutet för Saab. Du har uttalat i morse, hörde jag på Ekot, lagt en stor del av skulden på regeringen. Varför gör du det? Jag menar att en aktiv regering hade kunnat motverka den här negativa spiralen som Saab har varit inne i sedan GM började krisa ordentligt för drygt ett år sedan. En aktiv regering skulle direkt ha tagit initiativ till att försöka skapa förutsättningar för fortsatt biltillverkning i Trollhättan. Och min avgörande kritik är att regeringen istället för det valde att gå ut och tala ner värdet på Saab genom att beskriva Saab som ett företag som det inte är värt att satsa på. Vad skulle regeringen konkret ha gjort tidigare, menar du? Vi har en ansökan från Saab om lån hos någonting som kallas Europeiska investeringsbanken. Mm. För att det ska kunna gå igenom måste den svenska regeringen stå som garant för det lånet. Det gjorde inte regeringen förra hösten och inte heller i våras, utan först nu, väldigt sent i processen, så har man tagit det steget. När man inte gjorde det, då visade man ju för alla intresserade köpare att svenska staten trodde inte på Saab. Skulle regeringen till och med gått in och stödköpt och blivit ägare, delägare i Saab? Det var aldrig på tal. Tycker du att man borde ha gjort det? Nej, nu är inte jag så insatt i alla detaljer så jag vet exakt vad som hade kunnat göras vid olika tillfällen. Hade du suttit och själv i regeringen, hade du tyckt att man skulle göra det? Jag tror inte det. Däremot så tror jag att det är viktigt att både garantera det lån som Saab behövde, men också att aktivt söka intressenter, det vill säga köpare. Att vara en part, precis som andra regeringar med stor bilindustri och fordonsindustri har varit. Vi kan gå till Tyskland eller USA för att se att regeringen har agerat helt annorlunda. Därför att man ser det som en nationell angelägenhet att kunna behålla och utveckla den industrin. Hade regeringen gått in så tidigt som du menar med garanti, så hade pengarna istället, skattebetalarnas pengar, hamnat i GMs konkurs. Nej, de hade ju inte det. Sa Göran Hägglund, statssekreterare idag, som svar på det. Nej, det är inte sant, eftersom nu har ju staten slutgiltigt garanterat de här pengarna, det här lånet. Men lånet har fortfarande inte betalats ut. Mm. Men hade vi gjort det, då är jag helt säker på, då hade vi fått en helt annan utveckling av och intresse för att faktiskt gå in i Saab. Från men det vet man andra. Inte, det kunde lika gärna vara så att det hamnade i en konkurs. Alltså, förutsättningarna för att klara det här, det är ju att GM klarar sig. Mm. Och GM ägs numera till 61% av den amerikanska staten, som har visat ett oerhört intresse av att GM ska överleva. Mm. De kommer inte att släppa GM. Och om GM inte släpps, då kommer aldrig de här garantipengarna att behöva betalas ut. Men att sitta och inte vara i regeringsställning, du har ju inte tillgång till alla detaljer, för mycket hemligstämplat. Det är lätt att skylla det här på regeringen, kan man tycka. Du har aldrig varit så nära regeringsmakten som du är nu inför nästa val. Det finns ju en möjlighet. Tror du att det är så? Kommer bli så enkelt att säga såna här saker som du gör nu? Alltså, det kommer aldrig vara enkelt att regera. Nej. Och jag sa också i morse och vidhåller att jag har en stor förståelse för att regeringen inte kan informera oss om allt. Det handlar om affärshemligheter och det handlar om avväganden som inte bör komma ut till en större allmänhet. Och då ska man vara försiktig med att sprida informationen. Så att jag det har du ju inte varit nu. Nu ligger du hårt på att kritisera regeringen. Jag kritiserar framförallt det regeringen borde ha gjort tidigare. I det här slutskedet så har inte jag den information som behövs för att kunna vara så oerhört kritisk mot vad regeringen gjort och inte gjort. För du beskyller ju mer eller mindre regeringen för att vara
en del av att det som händer nu? Jag menar att en regering borde se som sin uppgift att vara aktiv när man ser ett av de främsta varumärkena och en av de starkaste industrierna håller på att gå omkull. Men du tycker inte man skulle gå in och bli delägare eller stödköpare, utan det är en lånegarantin som du talar om? Ja, det är den och den här aktiviteten, att man faktiskt inte bara åker ner till Saab och beklagar, utan att man faktiskt åker ner och diskuterar med personal, med företagsledning, med intresserade köpare, med GM, om hur man ska kunna utveckla företaget. Det är så att Saab har nu kommit med två nya bilmodeller som nästan alla rosar. Alla säger att den nya 9-3 och nya 9-5 är fantastiskt bra bilar. Det borde finnas förutsättningar att vidareutveckla den produktionen och att Trollhättan ska kunna vara kvar som bil. Fast då vet du inte om man har vänt på alla stenar eftersom det är detaljer som är hemligstämplade. Men får jag fråga dig, är det kanske så att Sverige i framtiden inte kommer att vara ett bilproducerande land? Att man måste ändra kurs och se var ligger vår framtid någonstans inom industrin? Jag tror inte att vi är i närheten av det. Vi har både en stark lastbilstillverkning men också Volvo som ett företag som går allt bättre. Däremot att Saab är just nu under hård press och kanske inte och kommer att överleva. Och har gått med förlust under lång tid. Så är det. Så att det kanske inte går att hålla fast hur länge som helst vid en verksamhet som har gått så länge med förlust. Inte för Saabs räkning. Det tror jag tror att det är väldigt svårt att se en framtid just nu. Men jag vill inte ge upp det heller. Jag menar att man fortfarande ska fortsätta arbeta för att Saab ska kunna överleva. Mm. Ska vi titta lite grann på opinionssiffrorna? Det ägnar både ni och vi oss ganska mycket nu för tiden. En opinionsmätning som TV4 hade beställt som kom i torsdags. Och då ser det ut så här. 5,7 ligger ni på och Sverigedemokraterna är ungefär lika stora. Fortfarande, vi kan titta på blocken också. Det ser ut. Hade det varit val idag så hade ni haft regeringsmakten, bildat regering. Men man ser också att i den här mätningen så hade Sverigedemokraterna fått en vågmästarroll. Kan du tänka dig att regera med ett borgerligt parti och för att förhindra eller att fatta beslut tillsammans med samarbeta med borgerliga partier för att förhindra Sverigedemokraterna? Jag ska först säga det att jag vänder mot bilden att Sverigedemokraterna skulle kunna bli vågmästare. Mm. För att man ska bli vågmästare så ska man stå någonstans i mitten och kunna vända sig åt olika håll. Mm. Sverigedemokraterna är ett extremt högerparti. De kommer aldrig någonsin att kunna samarbeta med Socialdemokraterna, Miljöpartiet och Vänstern. Fast politiskt sett så kan de tänka sig vad som helst bara om de får vara med och sitta i regeringen. Vårt gemensamma besked är vi kommer aldrig någonsin, någonstans, vid någon tidpunkt göra oss beroende av Sverigedemokraterna. Och då är du beredd att gå långt, även samarbeta med borgerliga partier? Mitt besked är att vi utesluter, och det gör också Sverigedemokraterna. Vi utesluter allt samarbete mellan Sverigedemokraterna och oss. Vi är det parti som står längst från Sverigedemokraterna. Vi kommer aldrig någonsin att arbeta med ett parti som är så öppet, främlingsfientligt och rasistiskt. Om vi tittar på din popularitet, för sånt gör man mätningar på också, så är du inte så populär. Nej, det är 20% som säger att de har stort eller mycket stort förtroende för mig. Vad beror det på? Det vet inte jag, men jag är ju glad för de 20% som finns. Och jag tycker att jag märker när jag är ute att det är också så att det började väldigt dåligt, framförallt med den här debatten om kommunismen och sånt. Men det håller på att vända nu. Så att jag känner mig oerhört taggad inför nästa val och inför en förhoppningsvis ny regering efter valet. Men det här med partiledarens betydelse och framtoning är ju viktigt, inte minst i ett mediasamhälle som vi lever i. Funderar du på såna här saker? Vad beror det på att de inte gillar mig så mycket som jag skulle önska? Nej, jag tror att det enda man kan göra är att försöka vara sig själv. Alltså att försöka ändra på sig för att opinionsmätningar säger någonting. Det tror jag skulle vara galet. Vad hade Gudrun Schyman som inte du har? Ingen aning. Men hennes framgångar är inte så stora. Hon hade 0,7% i senaste valet. Så att jag tror inte att jag ska ta efter dem. När hon var partiledare för Vänsterpartiet. Ja, men hon är partiledare nu. Och hon fick 0,7% i men valet. Om partiledarens betydelse är så stor så borde man naturligtvis ha sett en större valframgång där. Då menar du feministiskt initiativ. Ja. Men när man jämför er två i det parti som du är partiledare för? Ja, jag känner en oerhörd styrka i att vi i Vänsterpartiet är överens om i huvudsak politikens inriktning. Mm. Vi är ett feministiskt och ett socialistiskt parti. Och den styrkan den kommer utav att vi verkligen vill förändring. Och det första steget då är att bli av med regeringen Reinfeldt. Det är vår viktigaste uppgift. Mm. Men sen gäller det också att stärka vänsterdelen i det alternativ vi tillhör. Och det är vår uppgift att vara det tydliga vänsterpartiet i den rödgröna koalitionen.